forum. Som tema idag kommer vi ha alltså arbete versus individen. Veritas är alltså ett akademiskt koncept där man behandlar som större frågor som kanske inte besvaras rakt i klassrummen i akademiska världen. Lite som för att sätta i praktiken det som vi lär oss på akademisk nivå och sånt. Och vi kommer ha kaffe och muffins efteråt och där möjlighet för diskussion här efter forumet och under diskussionens gång så det där kanske för helt praktiskhetens skull så tar vi frågorna efteråt, men det finns alltså utrymme reserverat för frågor. Jo, vi gör så att talaren får presentera sig som lite berätta på om vem de är och varifrån de kommer och vilket sammanhang de kommer ifrån. Varsågoda. Jag heter Barbro Schåman och jag jobbar på Hanken. Jag är doktor i organisation och ledning och jag har hållit på med forskning om kön i organisationer. Jag har också hållit på med forskning om andlighet i organisationer. Men just nu så kanske jag håller mest på med alltså pedagogisk utveckling. Handelshögskolan är toppenhet inom utbildningen på akademi och vi jobbar en hel del med pedagogisk utveckling på Hanken. Också åldersledarskap är en del av min forskningspalett och det är något som jag säkert kommer att beröra här idag senare. Tack! Jag heter Bjarne Kallis och är hemma från Gamla Karleby. Jag har studerat här vid Åbo Akademi på 60-talet. 65 började jag på hösten 65. Jobbade inom privata näringslivet en kort tid och sedan blev lärare i Handelsverket i Gamla Karleby. Där var jag 22 år, största delen som lektor, men också slutperioden som rektor. Jag undervisade huvudsakligen i skatterätt under de där sista åren. Från Handelsverket till 22 år så blev jag riksdagsman 1991, var med om den där djupa krisen på 90-talet och kommer väl ihåg hur Finland låg risigt till i mitten av 90-talet påminner något om krisen som vi har idag. I riksdagen satt jag 20 år från 1991 till 2011 och jag var ordförande för Kristdemokraterna, vilket innebar att de här orterna i Finland besökte jag ganska ofta. Jag har varit borta från riksdagen i 3 år och har också återupptagit företagsverksamhet och har ett företag som gör en hel del arbeten, och när jag jobbar i det där företaget så undrar jag alltid hur kan jag ha varit med om att stifta sådana lagar som jag måste nu tillämpa, och skulle nog vara färdig att spåta en stor del av det. Tack. Jo, hej, jag heter Markus Silberg, jag kommer från Tammerfors. Jag är diplomingenjör från Tekniska universitetet i Tammerfors. Och jag var en företagare sedan år 2001 och nu arbetar jag inom en så här firma för infrastruktur, vi gör runda allt som är möjligt. Och jag har 3 barn och en hustru och jag bor i Ylöjärvi. Och det är min brorson som var med hit så att ta några sådana initiativ, berätta lite om företagsverksamhet och hur det är det där. Jag har varit nästan som så här lite, så har jag varit lite. Jag har ju varit en det här. Min mamma har varit privatföretagare och jag har vuxit upp det är nästan på det sättet att jag tycker nog om att vara företagare, men det är jättehårt arbete, det måste jag säga. Tack. Hej, min del. Mitt namn är Ville Kavilo. Jag är Kokkolabo. Och kommer att fungera som moderator i den här teologimagister, färsk här från
Åbo Akademi och kommer att till sommar börja arbeta också som egenföretagare. Så det här som guld och gröna ängar som Markus här rev ner framför mina ögon, så det kommer att orsaka mig mycket smärta under resten av den här diskussionen. Men jag ska hoppas att Barbro och Bjarne kan liksom väcka lite hopp. Att det blir ännu bra. På Veritas-forumets hemsida så står det att Veritas Forum vill ge en möjlighet till att utforska livsfrågor i relation till personen Jesus Kristus och berättelsen om honom. Jag önskar idag som moderator att vi ska kunna diskutera centrala frågor kring individens position i arbetslivet. Att vi ska kunna få bättre kunskap för att navigera själva i arbetslivet i framtiden. Att vi ska få en bättre inblick i vad det innebär att vara en arbetare idag. Och jag hoppas att vi ska också kunna få föra en diskussion kring själva arbetets natur och dess mål. Vad är det för någonting? Varför håller vi på det? Hur kan vi förstå oss själva som arbetare? Och jag skulle vilja tack så mycket. Ja. Välkomna. Jag skulle vilja inledningsvis förklara en kort tystnad. Vi är ett samhälle som är vanat att tala och få konstant output. Och vi kanske kommer just nu från föreläsningar där vi har hört en massa, eller situationer där vi har varit inne i interaktion med andra. Så låt oss ta en minut, lite tyst. Du kan inta en meditativ paus om du vill. Men alltså tanken är mest att förbereda oss för att kunna lyssna till varandra och lyssna in varandra. Så hur än du vill så jag räknar den och den börjar nu, varsågoda. Så hoppas det var både skönt och lite passligt obekvämt för oss att kunna vara tystna tillsammans en stund. Några inledande kommentarer och sen ger jag vidare åt er. Ni kommer att få ett taltur var och sen öppnar vi för diskussion. Filosofen Dallas Willard säger att det finns 4 grundläggande världsåskådningsmässiga frågor. Den första är, vad är verkligt? Alltså, vad kan jag lita på? Det andra, vad är det goda livet? Det tredje, vem är en god person? Och det fjärde, hur kan man bli en god person? Och när vi idag diskuterar kring individens position i arbetslivet så kommer vi att beröra just dessa frågor. Speciellt frågan kring vem är en god person som en arbetare i arbetslivet. Och vad är det goda livet? Jag tror att vi har väldigt stora förhoppningar som studerande som snart ska ut i arbetslivet på vad arbetslivet och arbetet kan ge åt oss. Också kanske vad vi kan tillföra där. Jag skulle vilja ge några synpunkter bara föra med in i er diskussion. Jag funderar kring vad arbetet är inför det här forumet. Och jag hoppas att ni kan säga emot eller liksom, ta den bollen och springa med den. Jag skulle vilja framföra att arbete är att tillsammans tillföra värde
till världen. Att tillsammans skapa och tillföra värde till världen. Det är arbetets natur, vad det är. Arbetets mål är att tillföra värde till världen. Och det låter jättefint. Henry Ford lär ha sagt: "Why do I always get a whole person when all I wanted was a pair of hands?" Så varför får jag en hel person då det enda jag egentligen behövde var några händer? Men den här bilden av arbetet som har en mening och ett mål som känns meningsfullt och som upplevs som någonting gott. Sen kan man komma in i det krassa arbetslivet där arbetstagaren kanske bara vill ha dina händer, inte så mycket din passion eller dina idéer om hur du vill förbättra världen. Så med de här inledande kommentarerna, Barbro, vill du berätta lite grann om ditt ramverk och ge din åsikt och din kommentar på arbetarens och individens plats i arbetslivet? Ja, tack. Som Bjarne här var inne på, den här begränsningen som vi har upplevt här i olika perioder i livet, så att säga under de här närmaste decennierna. Du pratade om den här recessionen på 90-talet. Nu lever vi i sviterna av den här ekonomiska kollapsen 2008. Och vi tror att det finns en ny början efter det här. Jag skulle vara ganska krass och konstatera att den situation vi har på marknaden idag, det är the new normal. Och det har att göra med det att Europa och Nordamerika utgör det som vi idag kallar för västvärlden. Och i Europa och Nordamerika så bor det 1 miljard av jordens befolkning. Västvärlden konsumerar 80% av världens resurser idag. 1 miljard konsumerar 80%, 6 miljarder, nästan 6 miljarder som den övriga jordens befolkning består av. Till dem blir det 20% kvar att dela på. Då vet vi dessutom att vi överkonsumerar. En tredjedel av vår konsumtion borde vi klippa av bums. För vi vet att i fjol 2013 så tog det årets resurser slut 20 augusti. Och efter det har vi konsumerat på kommande generationers bekostnad. Så vad betyder det här för oss som arbetstagare i vårt samhälle idag? Det betyder det att alla måste delta i samhällsbyggande. Det betyder det att vi måste bli effektivare, jag som lärare, att stimulera mina studerande att komma snabbare ut i arbetslivet. Det betyder att jag måste ta ansvar för mitt eget liv och bidra med min produktion tills jag har räknat med att jag jobbar tills jag är 70. Jag är idag 57. Jag har 13 år kvar i arbetslivet. Jag räknar med det och jag försöker bygga upp min fysik, hålla mig i skick, utveckla mig själv, utbilda mig själv. Därför vi vet att ni som nu utbildas, ni kommer att jobba in på 2060-talet. Och ingen av oss inom de här väggarna vet hur världen ser ut 2060. Vi vet helt säkert att den inte ser ut så som den ser ut idag. Så det här är liksom ramverket för hur jag ser på min omgivning. Vi borde dra ner med vår konsumtion med 80%. Alltså 10% av liksom världens resurser, det är det som vi egentligen borde använda oss av. Då har vi korrigerat vår konsumtion med både den här överkonsumtionen i förhållande till kommande generationer och med vår
roffande åt oss av de resurser som egentligen hör till andra personer i andra delar av världen. Vi äter någon annans mat. En sjättedel av den mat som vi mumsar i oss så är egentligen vår. Att jobba är extremt viktigt därför vartenda en individs arbetsinsats behövs för att vi ska kunna upprätthålla någon form av levnadsstandard i vårt samhälle. Tack. Tack så mycket, Marco. Markus, skulle du vilja dela med oss dina tankar? Absolut. Det här, i arbetslivet. tack för det här, Barbro. Det låter mycket, mycket intressant att du pratar om. Faktiskt, effektivitet, det är det som vi alla pratar om hela tiden. Vad jag begär att mina medarbetare ska göra för att få fram de där produkterna som vi vill sälja åt kunderna. Det är det som vi räknar på hela tiden. Vad får vi ut av den här personen som jobbar för oss? Är han värd? Det låter ju hemskt. Men så är det nu för tiden. Om jag betalar lön åt mina medarbetare, låt oss säga en medarbetare kostar ungefär 5 000 euro per månad. Producerar han tillräckligt för att få den där lönen varje månad? Alltså jag har ju rest ganska mycket runt omkring världen. Och det här största skillnaden till exempel som jag ser med den här västtänkande världen är det här när jag åker till Kina och tittar på deras produktivitet. Det finns 1,3 miljarder kineser i Kina. Och när man jämför med det här 1 miljard som västvärlden som vi just pratar om, så det här, jag tycker att de är inte effektiva. Men vad kan vi åt det? Vad kan vi göra? Borde vi stödja dem att få det här, att det skulle rulla bättre? Det finns bara, så att Petter Linkolas sagt, det finns för många människor här på det här lilla planeten som vi bor på. Och 1,3 miljarder, ja det är bra att kineserna har lite börjat det här reglera hur många människor det föds på det sättet. Men det är fruktansvärt när vi tittar på hur det ser ut där. När jag åkte ungefär det var cirka 10 år sedan som jag åkte första gången till Guangzhou. Och då var det på det sättet att alla cyklar förbi där. Och det var inte någon sån här kaos på det sättet. 2 år senare när jag gick på mässan till Kanton så hade alla mopeder. 3 år efter det så hade alla bilar. Och då var det kaos. Och det här, nu är det på det sättet ändå att det där, alla vill ju förstås förverkliga sig. Och det här, på det sättet att de har ju, i Kina har de faktiskt där i södra delen av Kina, de har en religion och det är Manitoba. Det är nog bara på det sättet. Det är den enda motivation som de har. Men vad kan vi åt det? Om vi nu ger en liknande möjlighet för kineserna som vi har nu här i Finland och 1,3 miljarder med kineser vill ha en egen bil, då borde vi säkert flytta till Mars. Vi har inte råd med det. Men alla borde ju ha den där möjligheten. Och när vi nu tänker på det här individens rätter och vad individen det här vill ha åt sig, så hur kan vi vara så oförskämda att vi skulle tillåta dem att ha det? Varför skulle vi inte tillåta människorna i Afrika ha samma möjligheter som vi har? Nåja, det är på det sättet det är lite som en paradox på det sättet att det där, vad kan vi åt det? Vi kan ju alltid försöka begära när vi köper till exempel produkter från Kina. Så vi vill ju begära att de är producerade miljövänligt på det sättet. Jag har inte sett en enda miljövänlig fabrik i Kina. Det är helt ofattbart. Du, första minuten som du stiger ur flygplanet i Hongkong,
kanske inte Hongkong, där är det havsklimat, men när du går in till Shenzhen eller till Guangzhou eller Shanghai, så är det så att där du andas in första minuten så börjar du hosta riktigt ordentligt. Och det är bara nu är det på det sättet att det är ju största delen av befolkningen ligger ändå på landsbygden. Och det här, men alla vill ha samma rättigheter som vi har här. Och det är helt uppfattbart hur vi kan sen leva efter det. Och 80% som var vi pratade om det, vi konsumerar det här 1 miljarden, konsumerar 80% av det här själva produktionen, så det låter ju hemskt också. I och för sig har jag pratat om Finland, vi är ju bara, det är 17 invånare per kvadratkilometer som vi har här. Så det, på det sättet tycker jag inte att Finland är det värsta. Men när vi åker till exempel till Tyskland, 80 miljoner människor där på en yta som är lika stor som Finland ungefär. Gå till England, där ser man likadant. Och alla vill ha det så. Nåja, det var ett tankesätt att det kommer att explodera vid det. Då när ni blir pensionerade kanske då, när du sa 2006, men jag tycker nog att det blir 2080. För det är någon som ska betala våra pensioner. Men nu när vi tänker på individen, så vi kräver ju bara hela tiden mer och mer. Och det här, vad jag tycker som har läsat med, vad vill jag ha av arbete? Är det att jag trivs som arbete? Jag gör just det som jag tycker är trevligt. Och jag tycker att människan borde också ha den här alternativen att göra det. Att man ska riktigt känna sig varje morgon när jag vaknar, så tycker jag åker 200 kilometer till jobbet på morgonen. Okej, nu när jag pratar just den här miljöföroreningar och sånt, så det låter inte så hemskt bra. Men jag måste säga att vi har 4 fabriker i Finland. Det längsta ligger bort i Uleåborg, och det här i Kärko finns huvudfabriker som jag åker ungefär 2-3 gånger per vecka. Och sen har vi också ett annat Fors. Men alltid när jag vakar ungefär 6 på morgonen, jag för barnen till skolan, och sen är jag riktigt njuter av den här färden när jag kör med bilen till Kärko. Och vad jag tycker om det vad jag gör. Jag tycker att ni alla som sitter här i publiken, ni måste tänka på det sättet att hej, nu ska jag jobba i 40-50 år ännu. Och man ska njuta av det. Det är det som gäller. Om man njuter det, så försöker man hitta de här olika de här sakerna som gör på det sättet att vi in the long run att det skulle bli bättre. Jag har nu hittat på alla möjliga saker på min del, att till exempel förminska koldioxidutsläppen och allt sånt här möjligt. Jag har hittat på ampor, till exempel inom livsmedelsindustrin. Jo, jag är en diplomingenjör inom industriell ekonomi. Inte vet jag ju någonting om elektricitet eller något sånt. Men där man ska hitta på olika saker. Kanske lite våga sätta sig i farten och hitta på olika lösningar. Och det är de här små sakerna som ändå gör en liten sån här stor växling i långrun, så att det skulle bli lite bättre på alla. Tack. Tack för det. Tack så mycket. Ja, först skulle jag konstatera 2 saker. För det första så människans behov är oändliga. Människans behov är aldrig mättade. När ett behov mättas så föds ett annat. Och det här betyder att människor överallt i världen, i Finland, Afrika, Asien, överallt i världen strävar att få det bättre och bättre, få allt fler och fler behov mättade. Den andra punkten den andra saken som jag vill ta fram är arbete och vad det betyder för individen. Jag brukar säga att efter krig är arbetslösheten det största gissel som ett samhälle kan råka ut för. Om bara krig är värre än arbetslöshet, då betyder det ju att arbete är väldigt viktigt. Inte enbart för samhället och individen, eller inte enbart för individen utan för hela samhället. Då återgår jag till de här behoven. När vi nu hörde hur
situationen i Kina och Afrika, hur den är idag, hur den har förändrats, så vågar jag påstå att i samtliga världsdelar, i Europa, i också Amerika, Afrika, Asien, så folk idag, de lever bättre, de har ett bättre liv än sina föräldrar, som hade ett bättre liv än dagens far- och morföräldrar, som hade ett bättre liv än den generation som var före det. Jag kommer ihåg min farmor när hon berättade om tiden under 1900 eller sekelskiftet, 1800-talet, 1900-talet, när Finland ännu hörde under Ryssland. Det var väldigt dåliga tider. Min mor berättade om 30-talet när i Finland folk gick längs landsvägarna och begärde mat och arbetade mot ett mål mat. Själv kommer jag ihåg tiden 50-60-talet, 70 eller från 50-talet framåt, och minns att det gick framåt hela tiden. 50-talet, Finland byggdes upp, hela Europa byggdes upp. 60-talet, det gick framåt. 70-talet var enormt bra. Då kom tegelhus och araba och folk började resa utomlands på semester. 80-talet också bra. Så kom kraschen 90-talet. Efter 90-talet så hade vi väldigt stort uppsving i början på 2000-talet i Finland och hela världsekonomin. Och nu är vi då i en kris som förr eller senare slutar i en uppgång. Så här går det, och det beror på att människan har behov som hon försöker tillfredsställa, och hon kan tillfredsställa det med arbete. Genom arbete så skapar du värde med och är det värden som dagens värld och medmänniskorna behöver. Och därför ska vi nog ta det här arbetet och möjligheterna att ge människor arbete. Det är egentligen det allra viktigaste, för människan behöver arbete. Och där när behoven inte kan ändå tillfredsställas, ett behov är också fritid, så då förkortas också arbetstiden. Själv har jag varit i arbetslivet när vi hade 6 dagars arbetsvecka och 6 dagars arbetsvecka och 3 veckors semester. Så blev lördagen ledig och mer fritid. Och när man kommer in i sådana situationer som vi nu har i Europa och också i andra delar av världen, men speciellt Europa, så Spanien 50% ungdomsarbetslöshet, Finland 20%, nästan 20% arbetslöshet. Men vad är resultatet? Jag kommer ihåg från 90-talet då flera politiker sa att nu är det bättre att vi ska arbeta lite mindre, att om 50%, om hälften går utan arbete, så skulle det vara bättre att vi ska arbeta hälften mindre och alla ska arbeta. Det där är ju enkel matematik som inte alltid går att förverkliga i praktiken eller omsätta i praktiken, men mycket ligger där i. Och jag tror att det som vi kommer att se inom de närmaste åren är det här mindre, att vi förkortar arbetstiden, även om pensioneringen eller pensionsåldern kan höjas, men det här årsarbete, timantalet som vi arbetar per år kommer att bli kortare. Men då kommer också effektiviteten in. Jag tror att ni alla har läst om att Grekland, de har mest arbetstimmar av de här europeiska länderna, så arbetar man mest arbetstimmar hittas i Grekland. De har en 20% mer arbetstimmar än vi har i Finland, men vi har en betydligt högre produktivitet. Vi är mera effektiva, och det är just här som vi ska, på de här punkterna eller de här frågorna som man bör koncentrera sig på, med det återkommer vi till säkert om en stund, om inte ni så åtminstone jag. Tack så mycket, Janne. Barbro lyfter fram här hur vi överkonsumerar. Markus lyfter fram vilka konsekvenser den här överkonsumeringen har. Jag vill anknyta det här till den här ena frågan som jag ställde i början.
vad är det goda livet? Bjarne kopplade an till den och sa att arbetet skapar värden utan eld. Låt mig ställa en sån här fråga åt er. Vad är det som driver den här överkonsumtionen? Jag har en teori. Handlar det möjligtvis om det att vår syn, vår berättelse om vad det goda livet är, vem den goda personen är, handlar om framgång som räknas i monetära termer. Alltså hur mycket du förtjänar, hur mycket prylar du har, vilken livsstandard du kan upprätthålla. Och kan det vara att vi här har det här underliggande tjuven i dramat, i det att vi vill se oss själva som framgångsrika, inte som goda utan som rika. När vi frågar våra studenter vad som är viktigt när de söker jobb, alltså är det intressanta uppgifter eller pengarna kommer ganska långt ner på listan. Jag tror att det är punkt 4 eller något sånt här. Att hög lön. Utan snarare så är det här med möjligheter till utveckling, intressanta uppgifter och det där bra miljö och trevliga arbetskamrater och sånt här som prioriteras högre. Så att jag skulle säga liksom som så att det här, det är nog snarare, jag tror att det egentligen, det här med konsumtion, det handlar om attityder. Och man säger att attityder är egentligen svåra att förändra. Men jag tror att om vi skulle vara medvetna om hur eländigt det är ställt med vår konsumtion i relation till resten av världen, så tror jag faktiskt att människor skulle kanske tänka om lite grann i sitt beteende. Och det handlar ju om det att bli medveten om det här. Alltså jag visste inte om de här relationstalen som jag nu presenterat för er för en stund sedan. Jag är rotarian och i min Rotary-klubb så beslöt vi för 2 år sedan att vi ska ge mer information om vår effekt på vår miljö. Och bjöd in Finlands miljöcentral och bjöd in olika forskare för att presentera det här. Så att det här är alldeles ganska ny, ganska fräsch information för mig. Och det här att vi absolut måste konsumera. Alltså, miljöcentralen har på sin hemsida till exempel en koldioxidmätare. Gå in dit, gå in och fyll i den här avtrycksmätaren och kolla hur ligger ni till i förhållande till den här idealsituationen just nu. Det ska vara ungefär 3000 kilo och mitt koldioxidavtryck är ungefär 13 000 kilo. Och då har jag faktiskt försökt liksom börja anpassa mitt liv efter en mer sund konsumtionsprofil. Så att det där, ja. Jag skulle säga som så, när ni nu tänker på arbetslivet, så fundera faktiskt på det här, att ni får intressanta uppgifter. Ni får uppgifter som ni vet lär er nya saker. Där ni, en situation där ni har möjlighet att vidareutbilda er och att utvecklas vidare. För ni kommer att behövas så länge ni bara orkar stå och gå, så kommer er arbetsinsats att behövas. Och det har inte bara att göra med det att någon ska betala våra pensioner. Jag tror att det systemet kommer att falla ganska snabbt. För de facto så är det så att pensionssystemet i Finland idag är uträknat så att man ska kunna betala pension och 5 år efter att man har blivit pensionerad. Och enligt statistik från pensionsstatistik så lever vi i medeltal 22 år efter. Så det finns ett litet manko på 17 år som inga system täcker. Så bered er på en lång och lycklig karriär. Tack så mycket. Markus, Jo, alltså om Barbro har 13 000 kilo så är det säkert 60 000 kilo med koldioxidutsläpp. Men vad är vi villiga att ge bort? Det är en fråga som jag måste ställa om mig själv. För att det här, vad var det där? Hur mycket var det? 3 000 kilo? 3 500 kilo. Jo,
Det är nog att köra bil, jag kör ungefär 100 000 kilometer med bilen per år. Det är svårt att... Sen... Jo, det blir nog svårt. Men ändå på det sättet att när man tänker på det här att vi alla måste ta ansvar för det här framtiden, så vi måste ju ta det i beaktande. Det är ju på det sättet att vad är den här motiveringen att jag gör? Varför jobbar jag? Det som jag har motiverat åt mig själv, det är inte för att det där var den stora flödet med pengar någonting sånt. Det är inte. För att jag skulle bara vilja ha att mina barn skulle ha det lite bättre än vad jag själv har. Det är det enda målsättningen som jag har. Och är det egoistiskt? Inte min mening. Det är bara på det sättet att jag är bara en person som skulle vilja ha att mina barn skulle i sin tur få lite bättre. Jag har börjat jobba när jag var 14 år gammal. Och jag skulle vilja ha att de där barnen inte skulle behöva arbeta förrän de blir färdiga. Det vill säga, de studerar vid något universitet eller vad, de kan ju bli målare också för det sättet. Men ändå så tycker jag att de ska ha det lite lättare än vad jag har haft. Det är en av motiveringen som jag har haft på det sättet. Tack. Ja. Ja, det som jag har lärt mig och vad jag har hört av olika personer runt omkring i världen, så är just det som Markus sa. Jag vill att mina barn ska få det bättre än vad jag har. Så ville min mor, så ville hennes mor, så ville hennes far och så vidare. Vi vill att det ska bli bättre för följande generation. Och jag sa att människans behov, det är oändliga. Men det här betyder inte att vi skulle ta ansvar och vara skyldiga att ta ansvar också för följande generation. Får följande generation bättre om de får en förstörd värld? Nej, de får det på det sättet att de får det sämre. Men när Markus och även jag pratar om att generationen följande, mina barn, våra barn, ska få det bättre, så då tänker vi nog ganska långt i materiella ting. Men lyckligtvis så har de som beslutar i samhället, beslutar i världen, de har också börjat inse att man måste ha i beaktande att de här resurserna, materiella resurserna, de kan ta slut, miljön ska bevaras och så vidare och så vidare. Och de har ju gått framåt. Sverige till exempel har ett betydligt lägre koldioxidutsläpp idag än vad de hade år 1990. Medan deras inkomster har stigit med 60% sedan 1990 och ändå har utsläppen minskat. Alltså, vi ska aldrig tappa tro på att människan skulle kunna göra också samhället och världen, den kringliggande världen, lite bättre. Jag vill ännu om det här arbetet säga att tidigare var arbetet något nödvändigt ont. Man upplevde det som nödvändigt ont. Jag måste jobba för att kunna leva. Idag kan man nog leva utan att jobba, tyvärr. Men man mår inte bra om man inte jobbar. Och det visar ju all statistik. Är ungdomen utan arbete? Vad är följden? Jo, vi har ganska stort antal som pensioneras innan de är 30 år fyllda. På grund av närmast psykiska mentala problem som delvis uppkommer på grund av att de känner sig onödiga i samhället. Minst på 90-talet så vill jag säga att mitt hjärta grät, men nog led jag när jag såg familjer där både far och mor var arbetslösa och i familjen fanns barn. Jag kunde mycket väl tänka mig hurdan är stämningen i den familjen där både mor och far är arbetslösa. Så vad betyder arbete idag? Jo, arbete betyder förutom inkomst, dräglig inkomst, men det betyder också det att du har social gemenskap, du känner dig inte utanför samhället. Och därför är det finns, säger ännu en gång, bara krig är värre arbetslöshet, då när arbetslösheten håller på att stiga till sådana siffror som det i vissa länder har stigit till. Och då kommer man just till det här, då måste vi dela, eller inte måste, utan då får vi
dela på arbete, och det tror jag att kommer också under de kommande åren att ske. Inom arbete så vill jag säga att väldigt viktigt är också att man trivs på arbete. Och man ska inte vara rädd för att experimentera med nya metoder. Jag tror att många av er känner till Pekka Niska. Han är död nog för länge sedan, hans son dog för en tid sedan. Han införde något sånt som han betalade 170 euro för den som i året, för den som inte rökte. Han betalade 500 euro för sådana som inte var borta från arbete. Han lät alla arbetstagare offra 1 timme om dagen för att hålla sin kondition i skick. Han betalade 1 euro för varje kilometer som hans arbetstagare gick utanför jobbet. Han betalade simhallsbiljetterna, han betalade konditionssalarna. Arbetskapaciteten i Pekka Niskas företag var enligt företagaren själv 30% högre än i de konkurrerande företagen. Jag ger ännu ett exempel. Jag läste om en kommun i Norge där man har gått in för att de anställda får själv meddela när de är sjuka. De behöver inga läkarintyg, de meddelar att jag är sjuk, meddelar till arbetsgivaren och chefen att jag är sjuk. I den kommunen så gick sjukfrånvaron ner med 25%. När de själv fick besluta om de är sjuka eller om de kan jobba. Och jag började undra, hur är det där möjligt? Men där gavs nog också en förklaring. Förklaringen var det att skriver nu läkaren ut hos dig 14 dagar. Då har du svart på vitt. Läkaren har sagt att jag är 14 dagar sjuk. Då är jag 14 dagar borta från arbetet. Om jag själv meddelar att jag är sjuk, kanske jag känner mig frisk om 10 dagar. Ska jag gå till läkare ska jag få 14 dagar. Men efter 10 dagar känner jag mig frisk och kommer i jobb. 14 dagar och 10 dagar, vad är 4 av 14? Det börjar ju närma sig nästan 30% kortare frånvaro från arbetet. Människan måste trivas på arbetsplatsen, och det värsta är, skulle jag säga, det att inte människan är inte värsta är arbetslöshet. Näst värsta är det att människan inte trivs på arbetsplatsen på grund av olika omständigheter, bland annat mobbning är en ganska allvarlig, eller mycket allvarlig sak. Men jag hoppas återkomma ännu till de här frågorna senare. Barbara. Tack. Vi var inne på det här med ungdomsarbetslöshet, att vi har en relativt hög ungdomsarbetslöshet i Finland. Jag har 3 barn och mina barn har sådana kompisar där varken föräldrarna har jobb eller de här ungdomarna har jobb. Och då är vi inne i liksom en väldigt farlig situation om det blir det normala, så att säga. Man går till sossun och lyfter det där maximala stödet vad man kan få. Och sen så funderar man att vad ska man ännu kunna lyfta fram liksom för motiveringar för att man ska kunna lyfta lite extra bidrag ännu för att man ska ha råd med det och det som man vill göra. Och vi vet ju idag att det finns en massa arbete som är ogjort. Att det finns arbete för alla att göra. Bjarne var inne här på det här liksom att vilka olika sådana här gränser vi har för företag för att anställa, och vi har väldigt stark alltså fackföreningsrörelse i vårt land idag som många gånger med sina krav hindrar företag för att anställa unga människor. Och det är inte bara fråga om unga människor, att vi måste komma till en sån situation att arbetslöshetsunderstöd, liksom, att det ska inte vara en självklarhet att man får det utbetalt, utan man får det utbetalt bara mot att man gör sådana arbeten i samhället som är ogjorda. Jag sitter själv i det där styrelsen för servicehuset i Län, som är ett sådär gammaldags äldreboende, alltså åldringshem då.
jättevälfungerande. Men det finns en massa saker som inte blir skötta därför att det finns inte personal tillräckligt för att ta ut varje boende ut på promenad till exempel varje dag. Och det skulle någon kunna göra mycket väl. Kunna komma dit, ta ut någon av de här härliga människorna som bor där med massa arbetserfarenhet och annan erfarenhet av livet. Man kunde hjälpa varandra och på det sättet också lära sig andra saker. Så det här är nog bara ett litet exempel som jag själv upplever att jag skulle behöva mera händer helt enkelt i den verksamheten. Sen när vi pratar om förhållandet till arbete, så det som jag brukar uppmana mina studerande på Anken att fundera på, att vilken del väljer man? Arbetar man för att leva eller lever man för att arbeta? Det blir två ganska olika historier, tror jag. Så det kan jag fundera. Tack. Nu har vi hunnit täcka ganska mycket mark här på den här korta tiden hittills. Jag skulle vilja ta tag i en sak som verkar komma fram gång på gång här på något sätt. Att inse att vi gör lite för mycket och det som vi konsumerar lite för mycket. Var hittar vi då någon slags vägledning, någon slags en ny berättelse där det är okej att inte få allt det jag vill ha på det sättet jag vill ha det då jag vill ha det. Alltså när mitt tillfredsställande av mina egna dikterade behov inte driver mitt eget arbetsliv. Var hittar vi alltså någonting som kan vägleda oss in i ett liv där mina personliga behov inte dikterar mitt arbetsliv? Ja, väldigt svår fråga. Tack. Nästan omöjligt att besvara. Jag skulle säga att naturligtvis ska vi ha vi ska ha beslutande organ som beslutar om vissa saker, som gör vissa saker så dyra så att det inte lönar sig att skaffa det här, eller det lönar inte sig ens att producera det, eller det lönar sig att skaffa något annat eller producera något annat. Och också arbetstiden, varför har man stiftat i lagar som man har gällande arbetstiden? Varför får man jobba bara 40 timmar i veckan? Varför får man jobba fritt? Varför ska man ha semester? Och så vidare och så vidare. Ja, de här bestämmelserna är gjorda för att människan i arbete ska må bättre. För att hon ska må bättre. Om du ska ha full frihet och jobba hur mycket som helst, jag tror till och med att någon skulle kunna arbeta mer eller mindre ihjäl sig. Och skulle du ha långa arbetsdagar, olyckor skulle komma mer och mer. Jag tror att vi ska ha på det sättet att individen ska alltid vara det centrala och man ska sträva till att individen i arbete, också i arbete, ska må bra. Mår hon bra i arbete, mår hon också bra på fritiden. Jag gav de här exemplen med Pekka Niska och den här kommunen i Norge. Jag vill ännu ge ett exempel som nämndes senaste vecka i nyheterna, åtminstone i Radio Vega. Man sa att OPM-fabriken i Jakobstad hade en arbetsolycka senaste år. Jag tror att där jobbar närmare 1000 personer, kanske fullt så många, men inte långt ifrån. En arbetsolycka, och det var när en truckförare stukade foten när han steg ner från trucken. En arbetsolycka. Varför? Jo, för att man har tagit omsorg och gör allt för att de här arbetsolyckorna ska vara så få som möjligt. Och människan bra. Så, Barbara Henrik. Jag skulle bara säga liksom att det här, våra regler gäller Finland. Till en del så gäller europeiska regler också i Finland. Men det där, vi vet att till exempel i England så har man 48 timmars arbetsvecka. Man jobbar, man utgår ifrån att man ska också kunna jobba på lördagen. Så att 8 timmars arbetsdagar och inte 7, vad vi nu har, 25 eller något sånt här. Så, och ni kommer ju inte att stanna här enbart i Finland. Alltså, Finland kommer inte att har inte varit på länge egentligen en nationalstat med höga gränser, utan vi vet att gränserna blir lägre och lägre
för varje år som går. Vi kommer att behöva betydligt mycket mera invandrare än vad vi har idag för att klara av den servicenivå, upprätthålla den servicenivå vi har i Finland idag. Så att, ni kommer att röra er ute i Europa, kanske utanför Europas gränser. Ni kommer att vara, lyda under annorlunda arbetslagstiftning än det vad vi har idag. Så att där är det också något som är jätteviktigt, att när ni skriver på era arbetsavtal i framtiden, att vara medvetna om vad ni förbinder er till. För den skyddade verkstad som Finland som samhälle är idag, den kommer inte att finnas länge. Inte i Finland, men framförallt inte utanför Finland. Ja. Det är helt rätt att lagstiftningen är olik i olika delar av världen, och man strävar ju i varje land till att skapa så bra lagstiftning som möjligt och skapa så bra möjligheter åt individerna i landet som möjligt. Du nämnde England, jag kunde ta Amerika, 2 veckors semester i året. Där är det inte egentligen något mera lång arbetsdag. Men vad är effektiviteten? Jag nämnde Grekland som jobbar betydligt mer arbetstimmar än vi i Finland. Effektiviteten är sämre. Så inte får man stirra sig blind på de här arbetstiderna, hur långa de är eller hur korta de är, utan man måste se på effektiviteten, och så måste man också se hur mår människan i arbete, och om hon mår bra, då producerar hon mycket. Precis som där i Norge, precis som Pekka Niska, precis som på UPM-fabrikerna i Jakobstad. Människan är den centrala, och när hon mår bra, då går det också bra på arbetsplatsen. Absolut. Ja, vad tycker du att den här lämpliga arbetsdagen skulle vara? Hur många timmar? Om jag svarar personligen, så för mig finns det tyvärr ingen övre gräns. Jag har börjat arbeta sedan jag var 13 år, och jag vet inte när jag skulle ha haft riktigt semester, men inte har jag mått alltid så bra av det, men att det har varit blodet, så har det varit. Men jag tror att idag med den arbetslöshet som vi har, så tror jag att vi måste förkorta den dagliga arbetstiden med förlänga då åt arbetslivet, alltså jobba längre men kortare tid, för det tror jag skulle vara bra både för individen och för samhället. Alltså när jag tänker just på, jag tar en av det där Kina. De jobbar 10 timmar per dag, 6 dagar per vecka. Och det här, men när man går och tittar på fabriker då, så där ser man just det här produktiviteten, så kallade produktiviteten. Det finns inte sånt. De sover där på dagarna, sover där bredvid den maskinen som borde arbeta vid. Jag tycker nog att på det sättet att skära ner på arbetstimmarna, tycker att finländarna skulle säkert kunna göra det. Till exempel skära ner 1 timme till 7 timmar per dygn. Helt okej. Men då måste vi också skära på kostnaderna. Är individerna villiga att skära på sin lön? Och vi minskar med 1/7 där. När vi här pratar om att vi måste minska, så tänkte jag också hela tiden, försök få det här folk att godkänna det, försök få fackföreningarna att godkänna det, försök få folk att acceptera en lägre levnadsstandard eller mindre pengar. När man frågar ungdomen att vad är viktigt, så precis som Barbro sa, så kommer lönen kanske på 3:e eller 4:e plats. Men inte syns det nog i löneförhandlingarna att lönen ska vara på 3:e eller 4:e eller 5:e plats, utan där är nog lönen på första plats. Men det första jobbet så tar man nog nästan till vilket pris som helst. Men sedan så överlåter man det ansvaret åt någon annan att kämpa för de där lönerna som man inte säger sig vara nu så riktigt intresserad av, men gärna tar emot. Att jag säger en gång, människans behov är oändliga och människan är egoistisk, och nu ska det ske en inre förändring hos oss människor
för att värderingarna ska förändras och vi ska förändra världen. Tack så mycket. Får jag komma med det? Ja, absolut. Det här med att förändra världen, så jag tror att den kommer att förändra oss. För det är ju inte fråga om att vi är någon isolerad ö längre, utan det är fråga om att vi är en del av den globala världen, och den globala världen kommer att tvinga oss till förändring. Och det har att göra med det att de här resurserna som vi nu idag förbrukar, så de kommer att behövas någon annanstans. Och den i höstas så uttalar sig internationella valutafondens experter om EU, att EU måste acceptera att snabbt gå med på någon utjämning mellan EU-ländernas lönenivå, där vi då har liksom mot Rumänien och Bulgarien som har en medellön, månadslön på 800 euro eller något sånt här. Och det där, vi vet också vilken förändring som har skett i Estland. Jag har en av mina bekanta som är urmakare, och han säger att han hade tidigare en köp- och försäljningsbutik i Tallinn, och det gick riktigt bra, för att trots att de inte hade så mycket inkomster, så höga inkomster, så hade de alltid lite pengar över som man kunde satsa på någonting som man samlade. Och det där, det finns inget sånt mer idag. Därför att Estland är en del av EMU, alltså euroområdet, och det betyder att kostnadsnivån stiger precis i samma nivå som löneutvecklingen sker. Så det finns ingen som har några extra pengar att samla någonting mera i Tallinn idag till exempel. Men så den förändringen kommer utifrån. Det är vi som måste jämna ut oss i förhållande till andra. Tyvärr, att oberoende om vi vill det eller inte fråga om att vi har egentligen så helt mycket val. Det är också fråga om det att Europa är redan idag ett Fort Europe, som ni alla har hört talas om. Och det är fråga om liksom det att det finns höga gränser mellan Europa och de övriga områdena. Vi vet vad som har hänt i Lampedusa till exempel. Hur det kommer in, det väller in båtar med flyktingar som vill komma in i EU. Och det där. Och vi höjer gränserna mer och mer. Tyvärr så, jag tror inte att det är så möjligt väldigt länge till. Så jag ser ju då snarare att om vi vill på något sätt bibehålla vår livskvalitet och nivån på levnadsstandarden, så ska vi ju då liera oss med sådana som är nära oss. Och jag skulle gärna se ett förenat Norden. Norden i relation till EU skulle vara en fantastisk helhet som med väldigt mycket mer styrka än de här enskilda nordiska länderna separat. Alltså, det är klart att allting förändras. Finland förändras det till bättre eller till sämre. När du sa att tala om Tallinn och estlänningarna och rumänerna och så bortåt, så inte behöver vi ju gå så långt bak i tiden när svenska textilföretag kom till Finland. Hela kusten från Karleby i norr till, kan man säga, Åbo i söder, åtminstone Kristinestad, hela den här svenskaste botten, så det var Algots och det var beklädnadsindustrier från Sverige som hade produktion i Finland. Och sen kom Portugal med i EFTA, och Finland och Portugal blev medlemmar i EFTA, vilket betydde tullunion eller samma tullar mellan, det var samma producerade den där varan i Portugal eller i Finland. Fabrikerna flyttade från Finland till Portugal på 70-talet, jag skulle säga att det var 70-talet, ja. Då flyttade fabrikerna till Portugal. Och sen får Portugal med i EU och det här blev bara större och större. Vart får de? Jo, de får till Ukraina. För 10-15 år sedan var det Ukraina som tog, och Irland också. Så här går det, men inte levnadsstandarden i Finland, inte sjönk den fastän firmorna får till Portugal. Nu går det här också hela tiden framåt, men det är de andra länderna som får det bättre, och det ska vi vara egentligen glada för. Tack. Både Bjarne och Barbro här inne på förändring. Bjarne talar om att det krävs någon slags inre förändring hos oss, någon slags värderingsförändring som gör att vi är villiga att ta på oss här
självvald och självförnekelsen att inte hela tiden få alla våra begär tillfredsställa i och med att de här begären inte är självkontrollerande. Och Barbro var inne på det, konstatera att världen förändrar oss hela tiden. Och jag lägger märke till en intressant sak här nu. Flera gånger har det kommit upp det här att pengar är på fjärde plats. Men sen mitt i allt, det som Markus lyfter fram, och det som jag tror det var Björn också som nämnde det här syns inte sen i arbetslivet mitt i allt. När individen stiger in i arbetslivet verkar det här finnas kvar. Och jag undrar vad det här handlar om. Varför är det så att det som var på punkt 4 där ganska sådär liksom nobelt och ägande ganska lågt ner, mitt i allt sen är punkt 1. Och då ska jag vilja ställa den här frågan kring den formativa aspekten av arbetslivet. När vi stiger ut härifrån där vi har fått tänka kring våra liv, fundera på vad vi vill, vem vill jag bli, vad vill jag göra, hur vill jag tillföra gott, förändra världen, och så stiger vi in i en arbetsplats där vi har starka nära relationer, vi har saker vi måste uppnå, det kommer deadlines, det kommer uppgifter. Hur formar det oss? Det skulle jag vilja gärna höra. Och jag skulle vilja börja med Markus, om du skulle kunna kommentera lite på den här frågan. Vad är affärslivets formativa kraft på individen? Ja. På det sättet när man tänker på individen så alltså, det är ju hela ekonomin som styr all verksamhet som vi har nu i världen. När vi tänker på just saker som vi måste ha konsumtionen igång hela tiden för att det ska bli vi ska få mera hela tiden, och på det sättet då hålls den där maskinen igång. Och det är en sån här ond cirkel som hela tiden rullar vidare. Om det till exempel nu börjar till exempel USA börja prata om det, nu borde man till exempel bränsle är ett sånt ämne. Så att när de börjar stänga in till exempel hur mycket de producerar bränsle, så har det inverkan på hela världsekonomin. Men vi är inte vana med det. Vi kan inte behärska det här hela situationen att vi skulle börja krympa på våra eget levnadsstandard. Det vill vi inte göra. Och det här jag tror att man kan göra saker klokare. Man kan göra saker bättre. I dagens läge, du pratar om bränsle och det här med att ta sig framåt och att du kör långa vägar och sånt här. Jag vet inte om du har en sån här hybridbil som går på alternativa bränslen. Det finns ju den möjligheten. Problemet är ju det att vårt samhälle idag, där kontrollerar de här stora ekonomiska intressena. Det är fråga om liksom oljeindustrin, alltså hur mycket pengar har oljeindustrin pumpat in i forskningen för att hindra forskning om solenergi och vindkraft och andra alternativa energiformer. Det finns alltså oändliga miljarder dollar då, som de främst representerar amerikanska intressen kanske. Men vi har kunskap idag som minskar våra kostnader för uppvärmning till exempel. Alltså vi har bergvärme, vi har vindkraft, vi har solenergi. Och det är fråga om att alla de här teknologierna så kan man utveckla helt fysiskt mycket för att göra dem effektivare. Batterierna kan utvecklas för att göra bilar mycket, mycket effektivare. Tesla som är en av de här elbilarna, det som ni kanske känner till. Så Tesla, den nyaste Tesla-bilen, man har utvecklat ett nytt batteri som är en tunn plåt. Så i princip är hela Tesla-bilen, allt från liksom, kylaren, tak, väggar, bakdelen av bilen, allt är ett enda rullande batteri. Och då funkar det. Men den kostnaden för att framställa en sån bil är idag ännu så hög.
Men när vi utvecklar teknologin så kan vi få ner de kostnaderna igen. Så det är fråga om att göra saker på ett annat sätt, göra saker klokare och tänka på vilka val vi gör och vilka effekter vi har för den utveckling vi ser omkring oss. Tack. Barbara, en följdfråga till dig här. Alltså, när du talar om effektivering så innebär det alltså att vi ska bibehålla den levnadsstandard som vi nu har blivit liksom vana vid. Inte sänka det. Alltså, jag tror ju att vi kommer att vara tvungna att välja vad vi vill satsa på. Vi kommer inte att ha råd att hålla den levnadsstandard vi har idag, tyvärr. Men med kloka val och utvecklad teknologi så tror jag att vi inte behöver göra så hemskt stort avkall liksom på den här nivån. Tack. Jan var här. Ja, när du ställer den där frågan att hur är det möjligt att lönen har blivit stigit från 4:e plats till 1:a plats. Så sa jag, du frågar något att du vet, och jag sa genast, jag vet nog. Och jag vill besvara den frågan nu först. Varför blev lönen som var en 4:e rangens fråga, varför blev det plötsligt en 1:a rangens fråga? Jo, då det var en 4:e rangens fråga, då fanns det någonting som var viktigare och det var att få arbete. Att jag får en arbetsplats. Det var det viktigaste. Lönen var inte det viktigaste. Men sen när du har fått den där arbetsplatsen, när människan har fått den och då börjar det att mera. Då blir lönen viktigare. Men det är alldeles riktigt att världen går framåt och vi får det bättre genom uppfinningar och därför ska vi också i Finland vi ska satsa på forskning. Inte skulle vi ha någonting om inte vi skulle ha i Europa och i Finland varietta inom vissa områden inom träförädlingsindustrin tidigare som gick ner men nu igen verkar få ett uppsving då de har kommit på nya produkter. Att nu är det utan vidare det är forskning och uppfinningar som för världen framåt. Men det skulle jag ändå vilja säga att det här, det som människan under alla omständigheter kommer att behöva, det är föda, det är mat, det är vatten och det är energi. Och om de här tre så för man till och med krig. Man krigar för att få mat, man krigar för att få vatten. Energi kan vara orsaken till krig. Och den mat som produceras idag räcker nog bra till hela världens befolkning om den fördelas jämnt. Vi har mera problem i världen med överviktiga än med undernärda. Vatten, hela tiden sker där också en utveckling, återvinn vatten, återvinna avloppsvatten till konsumtion. Möjligt kan vara, och den utvecklingen går hela tiden framåt. Energin, samma sak, hela tiden bättre och bättre. Bilarna, den första bil jag hade så kanske sluka en 12-13 liter på 100, kanske 15 liter på 100 kilometer. Den här som jag nu har så slukar kanske 5-6, nästa slukar 2 eller 3. Sen slukar inte någon mera. Men inte jag heller. Så att nu går det hela tiden framåt och det är det som också gör att vi får det bättre. Och tack. Jag är inte pessimist, jag tror att vi får det bättre, men då ska vi också invärtes förändras. Då ska våra värderingar också ändras. Då börjar vi också må ännu bättre. Tack. Nu publiken snart kommer bjuda in er här i diskussionen, så om ni har frågor så skriv gärna ner dem. Om ni har frågor som är riktade till någon specifik i panelen så meddela också om det. Vi kommer att göra så i och med att vi har invandring på gång, så att ni får komma hit upp och använda den här mikrofonen när ni ställer frågan, och sen får ni gå tillbaka och sätta er. Okej? Så brace yourselves. Så om vi kan få några avslutade kommentarer som här för själva diskussionen från er sida, så varsågoda. Det som jag tycker när vi pratar just nu om det här samhället och på det sättet
det är på det sättet att har vi råd att vara gröna på det sättet. Och jag tycker inte för tillfället, det finns enorma resurser i världen att användas. Men de är riktade på andra håll. Och i Finland, där vi inte har sådana relationer med till exempel med försvarsindustrin och sånt, så kanske vi skulle kunna upprätthålla, sätta ett ny sån här industrigrej där man skulle riktigt tänka på det här cleantech, hur det skulle kunna, och göra det en exportartikel på Finland. För det är endast exporten som gör det här lilla pyttelilla Finland att vi kan vara framgångsrika. Tack. Jag skulle säga som så att vi ska satsa på ett sånt område som ni är intresserade av. Och ni ska utveckla er själva. Det är klart att ni studerar kanske här på akademi. Och ni ska göra det. Ni ska läsa det som ni är intresserade av. Och ni ska satsa på att också försöka få jobb inom den sektorn. Alltså. Och jobb i alla fall. Alltså det är viktigt att ni får arbetserfarenhet. Och sen så ska ni vara beredda på att också byta karriär när det behövs. För ni kommer som sagt att jobba in på 2060-2070-talet. Och världen kommer att förändras dramatiskt förrän ni är ute så att säga. Och så att det där att det är viktigt att man är nöjd med det vad man gör. För bara om man är nöjd med det vad man gör så orkar man med. Det har både Markus och Bjarne var inne på. Så att det där att och satsa som sagt liksom på att utveckla er. Det behöver inte vara liksom att ni går en stor ny utbildning, men att ni gradvis läser in er på sådana intresseområden som ni känner för det där, ni kommer att behövas. Alla behövs för att vårt arbetsliv ska bli så fruktbart som möjligt. Tack. Om jag nu ska försöka mig att ge något råd till dagens studenter så skulle jag säga att, eller inte skulle säga utan jag säger, varför skulle jag säga? Jag säger, ta vilket arbete som helst, studera, ta den där examen så fort som möjligt, ta vilket arbete som helst, hittar inte arbete i Finland, åk till ett land där det finns arbete och alltid hittas det arbete någonstans. Nu får jag till Sverige utan att veta var jag skulle sova följande natt och nu fick jag arbete och nu fick jag bo hos någon kaveri som jag visste att bodde där på orten. Och nu vad som helst. Och när du kommer in i det, gör det där jobbet så bra som möjligt. Var så bra som möjligt mot din arbetsgivare, arbetschef, kompisarna. När du kommer sen in i förmansställning, behandla de där arbetstagarna på sånt sätt som du själv skulle vilja bli behandlad. Skapa en trivsel, skapa god stämning på arbetsplatsen. Det är väldigt viktigt. Det är oerhört viktigt. Då trivs du. Då går företaget bra. Då är produktiviteten stor i det där bolaget. Vi alla är enormt viktiga i att skapa god stämning på arbetsplatsen och inte gifta ner, sprida gift i samhället och inte heller på arbetsplatsen. Vi kommer att göra så, jag tror, kan Linus säga något så får vi se om jag hör? Nej. Ja, om jag använder den här rösten så behöver vi inte planta hela vägen hit ner. Så. Jag säger också en sak, och våga göra fel. Ni ska också ta initiativ. Vad sen om det lyckas? Vad händer? Vad är det värsta kan hända? Inte dör inte det. Ja, alltså om du är elmontör det är inte så hemskt. Alltså i Finland så måste man alltid lyckas och jag tycker att man kan ju pröva allt möjligt. Våga ta det där initiativet. Om det låter lite knasigt och konstigt så gör det. Om det går fel så försök någonting annat. Tack. Nu, vi är så ivriga här så ge dem något riktigt bra frågor.
Sen får, om det kommer genast så får Barbro säga. Finns det frågor här i publiken? Ska jag komma ställa eller? Nej, du kan ställa den härifrån till höger. Jo, jag funderade att på samma gång så säger man att allas arbetskraft kommer behövas och att det är jätteviktigt att folk jobbar länge och mycket. Och på samma gång så finns det jättehög arbetslöshet. Hur går det ihop? Och i framtiden så kommer det troligtvis att behövas ännu mindre människor om samhället blir effektivare. Så är det då liksom fortfarande hållbart att alla ska förväntas jobba de här 40 timmarna i veckan? Att är det som enda sättet att på det sättet vara en bra människa? För det låter lite så på er. Inte skulle jag säga att det är före du frågar. Hörde alla frågan? Ja, okej. Alltså inte skulle jag säga att det är en förutsättning att man är en bra människa, men människan mår bättre när hon har arbete. Hon mår väldigt dåligt om hon inte har arbete. Och du har helt rätt i att arbetslösheten är samhällets största gissel. Och har du arbetslöshet, du måste dela på det där arbetet. Och när du delar på det där arbetet, du kan få bättre effektivitet. Nu var det i Göteborg, jag har ju gett det här exemplet, Pekka-Niska, kommunen i Norge, OPM i Jakobstad, Göteborg. Nu ska ni där testa med vänta, nu var det 7 timmars arbetsdag eller 6 timmars arbetsdag, och då ska de mäta produktiviteten. De påstår i Göteborgs stad, att människan får under 6 timmar effektivt arbete lika mycket ut som hon får under 8 timmar. Och det där testar man, kommer man till det resultatet att under 6 timmar får samma som du får med 8 timmar. Varför skulle man gå till 6 timmar? Och då har ju flera personer arbete. Jag tror det viktigaste är att inte någon känner sig utanför, utan vi har en så låg arbetslöshet som möjligt. Det är A och O. Jag ska säga att jag håller helt med er liksom, att vi måste få till stånd en omfördelning av arbete. För vi har idag sådana som jobbar 40-50 timmar i veckan och kanske till och med ännu mer. Jag vet inte, du kanske jobbar som företagare ännu mer. Men det där, och så har vi sådana som inte har något jobb alls. Så det är en fråga om liksom, att omfördela den biten. Jag tror att det här liksom med 6 eller 7 timmar, så vi är långt ifrån den diskussionen ännu. Om vi skulle kunna fördela de som jobbar 60-70 timmar i veckan och få dem liksom fördelade på liksom flera människor, så skulle det vara ganska mycket. Sen så skulle jag vilja, det som jag tänkte säga, som replik till den här föregående den här diskussionen, att både Markus och Björne har jobbat med sina företag. Jag har också varit företagare. Och det ska vi inte glömma. Alltså det, faktiskt när vi frågar våra studerande på Hanken hur många tänker det där att starta eget företag, så tror jag att det var 20% som sa att de har övervägt den möjligheten att starta eget. För det finns en massa behov ute på arbetsmarknaden som man kunde tillfredsställa genom att grunda sitt eget företag och bidra via den kanalen. Tack. Andra frågor? Det går också med kommentarer. Jag tänkte fråga att vi tränar med arbetets egenvärde. Vad enligt er är syftet med arbete? Arbetet till för individen, för arbetaren, eller vad är arbetet för någonting i sin som grundkaraktär? Varför har man arbete? Jag tror liksom att det där varierar från människa till människa. Och jag tror också att vi tidigare har kanske haft ett samhälle där vi mera har arbetat för att leva, och det kanske naturahushållning och så här vidare. Kanske också i början av vår industrialisering så var vi inne på det här. Nu har vi haft åtminstone en tid där vi hade kanske
leva för att arbeta. Och de här som jobbar 60-70 timmar per vecka så är förmodligen inne i en sån cykel. Jag har själv jobbat jättemycket. Förutom mitt eget jobb så har jag andra jobb och inser plötsligt liksom att jag vill inte hålla på med det här mera. Utan jag lämnar bort och satsar på att greja den där ena grejen. Och det där. Så att det är också fråga om individuella val. Alltså för vissa är det säkert liksom arbete är liksom kärnan i livet. Men för andra så är arbete så att säga ett sätt att skaffa de där medlen som du behöver för att leva. Och de facto så ser jag bland mina studerande idag en utveckling mot att det är inte mera jobbet i sig kanske som är så viktigt. Jobbet är mera ett redskap för att uppnå en viss levnadsstandard. Men det där egentliga innehållet vid sidan av arbetet tycker jag blir bara viktigare. Och det tror jag att vi som lärare här på akademin upplever att blir en allt starkare trend. Det är inte mera jobbet i sig kanske som är liksom livsinnehållet, utan det finns andra saker som är viktigare. Jobbet är bara ett medel för att nå sina mål. Tack, Björn. Ja, jag tror nog att utan jobb så kommer det här utanförskap. Och då saknas också den sociala gemenskapen och du hamnar så att säga på sidan i samhället. Och därför är nog jobbet väldigt viktigt för människan. Tidigare så var jobbet mer eller mindre ett nödvändigt ont. Du måste jobba för att få ditt levebröd. Idag kan du få ditt levebröd utan att jobba. Och naturligtvis är det bra att vi har den här sociala sidan ordnad så att ingen ska behöva det här hungra eller det här vara utan bostad på grund av att inte har arbete. Men har inte arbete så då känner du dig utanför samhället och den här sociala gemenskapen som fattas och tar nog förr eller senare livet av dig snabbare än om du skulle ha arbete. Ingen arbetar ihjäl sig mer som vi gjorde tidigare. Men jag skulle säga som så att det där, jag har inte riktigt med dig Bjarne i att det här med sociala gemenskap. Jag vet inte hur aktiv du är på sociala medier, men jag vet att det finns en helt andra kanaler till social gemenskap idag än vad det har funnits tidigare. Och de som inte är medlemmar i sociala medier och använder sig av dem så vet inte egentligen hur världen förändras. För att det där att här finns det möjligheter till att skapa nätverk som har annan fokus än det här traditionella arbetslivet. Och där finns alltså helt fantastiska möjligheter. Också många hot, men framförallt att vi ska betona det positiva, vi ska fokusera på möjligheterna. Då skulle jag säga att det gör något fel. Jag måste instämma med Barbro om det här, men det varierar ju jättemycket. Alltså, min hustru jobbar för Nokia och hon var alltså chef på Nokia. Och det här första, hon hade ju mycket sådana arbetsintervjuer. Hon tog ju säkert över 1000 människor anställda på Nokia då hon jobbade. Och det här ungdomen som kommer dit på det här arbetsintervjun frågar det. De frågar faktiskt inte mer vad jag får för lön. De frågar att får jag ta ledigt? Får jag ta sån här backpacking-stil? Jag skulle bara göra en sån här liten exkursion på 2 månader. Skulle jag kunna ta det genast? Det var det alltså att, inte riktigt. Vi har sån här projekt. Oj. Vad händer med det här projektet nu då? Måste man jobba hela tiden? På det sättet så tycker jag nog att det har blivit en omvändning på det sättet. Man jobbar för att finansiera fritiden och ha det så trevligt som möjligt. Det finns alla sådana här 20% här företaget som jag och Barbro, vi är alldeles dåliga på det sättet att vi njuter av att arbeta. Och det är på det sättet jag tycker att det är ändå, det är vårt sätt, the way of living, det är för oss.
Men jag tycker att ni ungdomar, ni har en liten annorlunda attityd gentemot det. Och det är inte någonting fel på det sättet. Ni ska njuta av livet. Och ni ska njuta av då när ni arbetar. Så tycker jag att ni ska också njuta av det. Ja, men inte ska ni börja med att begära 2 månader ledigt och ledigt när det passar er och inte företaget. Och jag tror att de här som prioriterar fritid, alla vill vi ha fritid, vi vill ha fritid. Men om du har bara fritid, då är du nog utanför. Om du har bara fritid. Och jag vågar nog påstå att någon Facebook, Twitter eller Instagram motsvarar lite att du öga mot öga, ansikte mot ansikte diskuterar ishockeymatchen Kärpät-Tappara eller barnens ansökan till Åbo Akademi eller vad som helst. Och den där sociala gemenskapen, den är oerhört viktig och den märker du först när du står utanför och du står utanför då du har arbete. Eller så hamnar du i ett sånt sällskap där alla är arbetslösa och då kan du kanske ha det där sociala gemenskapen, men då barkar det åt skogen. Det är min uppfattning. Okej. Har vi flera frågor? Jag har en kommentar och fråga. Först det här gränsdragningen mellan arbete och fritid. Om vår målsättning är att skapa värde för samhället, att det driver oss att varför gör vi en gränsdragning. Och man pratar om arbetslöshetssiffror. Det är ett faktum. Det måste politikerna syssla med, men det blir ju också passiverare här. Nu är du arbetslös, nu är du inte. Du skapar inte värde. Så det är kanske något man skulle kunna fundera på och utveckla och kanske. Ja, och sen till frågan det här, vad tycker ni om en annan siffra man hör är BNP och tillväxt, att Finlands ekonomi växer. Och så mäter man det på konsumtion i slutändan, BNP, där effektiviteten är helt annan. Indirekt kommer det till synas i en högre BNP om vi får större exporter. Men varför inte fokusera på något bättre mätare, effektivitet eller hållbar utveckling? Var skapar vi värde i konsumtionen eller i hur vi använder det input vi tar i vår process och sen vad är allt? Tack, här var alltså 2 frågor. Om jag hörde rätt så var den första att varför gör vi den här gränsdragningen med att skapa mervärde endast inom ett lönearbete, och så den andra, varför använder vi BNP som en relevant mätare för tillväxt? Kanske vi hörde det bättre än jag. Varsågod, Björn. Jag besvarade den här senare frågan med BNP, så inte kan man förneka att inte BNP ska vara ändå en ganska bra mätare, men nu har det ju kommit andra mätare vid sidan om som man anser vara väl så bra som BNP. BNP mäter det här materiella, men så mäter vi också att vara världens lyckligaste människor, och det sker genom frågor. Man ställer frågan, hur nöjd är ni med det och det och det och det och det? Och där kommer vi väg av Danmark som ett av de nordiska länderna, ganska säkert bland de 6-7 bästa i samtliga nordiska länder. Så har man också mätningar som ser just arbetslösheten, utbildning, läskunnighet, etc. Livslängd, förhållande mellan könen, löneutveckling, allt sånt mäter man. Också där kommer Finland och de nordiska länderna väldigt högt upp. Att nu har man olika mätinstrument, men tyvärr så ser man ganska mycket i de här ekonomiska sammanhangen på bruttonationalprodukten, bytesbalansen, överskott, som jag skulle vilja säga några ord om. Tyskland som ett ganska litet land jämfört med Kina har ett större överskott i bytesbalansen än Kina. Ganska märkligt, 190 miljarder. Så att nu finns det där mätningsinstrumentet. För mig, eller jag tycker att det viktigaste mätningsinstrumentet är det som svarar på frågan, var är de nöjdaste människorna? Var finns de nöjdaste människorna? Och där de finns, där har man lyckats.
när jag är ingen nationalekonom, men det där, jag säger liksom det att BNP är enkelt mätetal. Det kan man i princip liksom räkna ut för vilket samhälle som helst. Om vi går in, det frågar om egentligen forskningsmetodologi det här. Alltså om vi går in för att använda oss av mera, ska vi säga, vidare metoder, mera belysande metoder, så då är vi inne i kvalitativa metoder. Och kvalitativa metoder, så då är det fråga om att det är oerhört resurskrävande att göra en nationell undersökning om vilka är de lyckligaste människorna till exempel. Om du ska ha något som ska vara jämförbart från land till land, så kräver det otroliga resurser för att förverkliga en sån undersökning. Jag säger inte att man inte ska göra det, men det är inte helt självklart att man kan göra det så att det gäller hela världen och att det är på något sätt jämförbara. Så jag håller helt med dig i att BNP är ett ganska så här grovt tillyxat jämförelsetal. Det finns andra, men jag kan inte säga vad som skulle vara ett vettigt alternativ till BNP tyvärr. Tack. Men det stöder ju förstås BNP också. Att man gör en sådan det sammansättning av olika varianter på det sättet att just det där lyckligheten kan vara en del av värderingen på det sättet. Jag tycker det är en sammansättning av allt. Inom det här BNP så då är det ju nu är det en bra mätare, men nu ger det också en fel bild. Ska jag bryta av det här nu, då skulle BNP stiga. Jag skulle söndra den här mikrofonen. Då skulle BNP stiga, då skulle de måste producera en ny. Då skulle produktionen stiga och BNP stiga. Eller så följde några fönster här. Så det bakar det blir så fattigt att det inte skulle säkert, replaceas på väldigt lång tid. Här framme hade jag en fråga. Varför tror ni att det oftast ses som mer moraliskt att jobba än att vara arbetslös oberoende vad man jobbar med? Ja. Jag menar bara det att man pratar till exempel om att vi konsumerar för mycket, men till exempel en person som jobbar med att marknadsföra något som många kanske ska se som onödig konsumtion, så det ses ändå som okej för att den har ett jobb, men en människa som inte har ett jobb så ses kanske som någon som borde skärpa sig. Vad tror ni det beror på? Och att jobba över tid är också liksom, man säger att man inte borde göra det, men samtidigt så ses det som ganska bra med människor som säger att de jobbar mycket. Ja, det är sådana invanda föreställningar som man har. Man har prioriterat arbete i det här landet, och den som är arbetstokig har trott, och man har ansett att de är goda medborgare som skapar mycket. Och säkert har de själva också ansett sig vara. Men inte vill jag säga, jag påstår inte och har inte samma åsikt att man skulle se ner på de arbetslösa. Jag tror nog att idag så tycker man synd om de som är arbetslösa. Men sådana som nu är arbetssjuka, dem ser man nog ner på. Det är min uppfattning. Jag skulle säga som så, jag hör ju till dem som utbildar sådana som du då tycker att kanske inte alltid gör så helt produktiva saker. Men alltså, det är igen en kucke i hjulet så att säga. Att jag tror ju liksom nog att det är klart att vi kan i något skede så kan vi vara i en sån situation där vi kan börja fundera på att okej, kan vi överhuvudtaget hålla på med en sån här produktion? Men vi är inte där ännu idag. Och det där, min syn liksom på det här med produktivitet och vikten av att så många som möjligt deltar i arbetslivet, så det där leder till att jag nog föredrar att någon jobbar med marknadsföring hellre än att de är utan jobb. För vi behöver den produktionen i samhället.
Och jag tycker att det är alltid bättre att man vill ha arbete än att man är arbetslös. Även om vad man gör. Men var det ett tillfredsställande svar? Okay. Har vi flera frågor? Vi har nu tid för en fråga här, så om det finns någon det pockar på. Okej. Då vill vi från Vetenskapsforumsidan och från min sida tacka er för att ni har varit här. Tack så mycket. Jag tycker vi är